Sessi här. Och i den här videon ska jag visa hur man ryktar en häst. Så det första steget du gör är en borste som är ganska så här. Den är hård. Alltså, gör du ganska hårt. Du kan göra så här cirklar. Sen går du vidare till en lite mjukare borste med flera så här piggar eller spetsar. Och så en sån här hård plastborste som du kan göra så du kan ta bort hår och damm med på den här. Nu kan du inte störa min video, Putte. Så börjar du och så tar du härifrån och hit med den här borsten. Nej, Putte nu. Du börjar närmare huvudet och tar längre bak och gör alltid med hår så att vi inte gör så här att det far mot hästen. Sen går man vidare till nästa borste som är en ganska mjuk borste. Också ganska hårt med, eller liksom stadigt ska du dra den. Man ska inte ta på ansiktet på hästen för det kan störa den om man inte har en speciell ansiktsborste alltså. Det är så du ryktar en häst. Hej då!